Man kan ju tycka att det finns allt för mycket lättfunnen ilska i världen. Men det kanske i sin tur beror på att vi undertrycker berättigad ilska i andra sammanhang. Den danska familjeterapeuten Jesper Juhl, som har skrivit föräldraklassiken Ditt kompetenta barn och som har revolutionerat skandinavisk barnuppfostran, han menar på att vi kanske lägger locket på för mycket och att aggression håller på att bli ett nytt och farligt tabu. Känslomässig botox kan man säga. Att man ska vara snäll och man ska vara lycklig. Och när man bara accepterar de känslorna så gör man ju människor fel, för vi har ju mycket andra. Och det kostar dyrt för så dyrt för samhället att det finns så många som inte trivs. Den världsberömde författaren Jesper Juhl drabbades för 2 år sedan av en ryggmärgssjukdom som gjorde honom helt vårdberoende. Om man blir frustrerad som jag blir och inte kan prata, så blir man ju, alltså, man blir exkluderad. För man ska vara snill. Man ska vara snäll. Och man ska prata ordentligt. Och så vidare. Så jag vet precis hur det är, vad vill jag säga, att vara 1 år gammal. Och vara under den vuxna makt hela tiden. Om jag är frustrerad, då ska jag skickas till psykolog. Alltså om man inte skulle vara frustrerad i min situation, vad skulle man då vara? Och han menar att samma maktlösa känsla drabbar barn. Under hela sin karriär har han förespråkat en jämlik relation mellan barn och vuxna. Och han är emot vuxen auktoritet. I sin bok Aggression, ett nytt och farligt tabu utgår han bland annat ifrån en dansk undersökning som visar att var femte pojke anses vara för utåtagerande. Han menar att många barn diagnostiseras och skickas till psykolog i onödan. Jag har under många år bemärkt att det finns det väldigt många ungdomar som är mycket aggressiva. De är helt mörka i ansiktet och ögon. Men jag tycker det är väldigt logiskt. Därför är den svenska konsens här en snällhetens konsens. Man blir mycket depressiv och man måste smila hela tiden. Samtidigt växer hela tiden problemet med till exempel näthat och andra former av extrem ilska. Är aggression verkligen en bristvara? Det är precis de generationer som har vuxit upp och det inte var okej att vara aggressiv. Och de måste ju ta det ut på något sätt. Ja, det ville vara härligt om vi alla upplevde den konsekvens att när jag blir arg så blir jag tagit på allvar och så vill andra människor lyssna till mig. Det är en mycket bra konsekvens.